riktigt ord eller nå. Vi kan ju fråga ut henne. Jag kan inte fråga. Vad sa du? Jag kan inte fråga. Hej, vad heter du? Ska du presentera dig själv, fröken? Mm. Jag heter Elinor. Ingen inne nu. Nej, men det kommer ligga ute. Ja, vad heter du? Elinor. Hur känns det? Jag ska pierca tungan. Det är bäst bra att veta vad man ska pierca innan man frågar hur det känns. Nu börjar vi med att kolla om det går att hålla din tunga. Så om du sväljer så räcker ut tungan till mig. Tackar. Då slappnar av. Oj. Lite kort tunga men helt okej. Okay. Men du ska få titta i spegeln om det känns bra där. Ja, sa hon med ett fint leende. Ja. Du har förnått berätta ett år. Ja. Varför har du tagit ett år? För att jag inte jagat innan. Nej. Den är extremt nålrädd. Men det ska vi ta hand om dig när du inte vill att du ditar tillbaka. Kommer det göra ont? Det är inte så farligt att jag har hål i tungan faktiskt. Själva sticket och det här. Det är värre om man biter när tungan lägger stilla. Okej, det sticket gör det. Ja, jag har förstått det. Ja. Och därför berättar jag för dig hur det är. Ja. Det kan vara kul att filma typ där uppifrån. Nu är det alldeles strax dags. Känns det bra? Nej. Du försöker andas in genom näsan, ut genom munnen. Någon skrev att det laggar jättemycket. Ja, men det är så dålig täckning här eftersom en gammal banklokal vi är i. Du ska få komma ner lite. Sälj. Och så ställ en gång till. Eftersom du har kort tunga är det jätteviktigt att försöka hålla ut tungan till mig. Och så ut tungan. Tack. Där har vi mitten. Håll tungan bara ute. Tänk på något vackert. Är du med igen? Andas. Ska jag faktiskt dubbelkolla din tunga innan jag gör det här. Tack. Går det bra? Det var så, andas. Stackare. Det gjorde ont idag. Går det bra? Var det så farligt? Ja. Tur vi är olika. Vissa tycker det är jätteont, vissa tycker att det är okej. Okay. Andas. Ut med tungan. Bra. Försök andas igenom det. Vi är färdiga nu. Vi sätter på. Skrattar du eller gott? Vi skattar. Bra. Hur känns det? Är du dumt på? Du klarar det. Är du nöjd? Ja. Är du stolt? Ja, det är jag. Då slutför vi den här. Äntligen. Då har vi en titt här.